Det är bra. Bra Kalle, lugna trycka bara. Bra. Dra in han i garden. Bra Kalle. Håll dig i nu. Bra. Tryck ner det benet så hooken försvinner med höger handen. Ja. Bra. Dra in han i din gard nu. Ja, Kalle. Där! Ja, oh, snyggt! Fint! Du har poäng! Yes! Jättebra, Kalle. Skitbra! Put his back on the floor, Kalle. Pin his shoulders to the floor. Get him on the floor. Cross. Use your shoulder. Bra, Kalle. Bra, lugnt och fint där. Lända upp och move, Anna min. Snurra mot han! Bra, Amir. Rätt ner han nu. Bra Kalle, bra balans. An illegal grip on the pants. Bra Kalle, bra! Crossface. Bra Kalle! Bra! Poäng! Bra Kalle! Mycket bra! Backa Kalle, backa, backa, backa! Du leder stort på poäng! Du leder jättestort på poäng! Dra ner knä! Sätt knä på magen! Det är bra, Oskar. Ja, mycket bra. Skitsnyggt. Bra, Ampus. Skitbra, Kalle. Jag är klocka. Du vet inte. Det kan inte vara lång tid kvar. Du har en snabb strid som jag ska gå. Jag har en stor lag av Martin Dykner. Och i finalen här är minst 40 elitbälten på Mastalarius. Kom igen, här får jag.
kvinnor som är inte på eller som körde i Jiu-Jitsu. Den är ju bra. Bra, Kalle! Jättebra! Snyggt! Ring när du är igång! Bra! Kom igen nu, Oskar! Ta det lugnt, Kalle. Riskera ingenting nu. Nu är det snart slut. Nu är det alldeles strax slut. 30 kvar, Kalle! Vi jobbar, Oskar. Jobba på någonting. Backa ut, Kalle! Backa, backa! Du har tid! Kom igen nu, Oskar! Backa ut! Låt dem ställa sig upp! Kom igen, kom igen nu! 20 kvar bara! Stressa inte! Oj, snyggt, Kalle! Bra! Det är bra.